Så där, då ska vi se. Resultatet i A är ett specialfall av en allmän sats som formulerar ett förhållande mellan den här vinkeln x och randvinkeln. Formulera satsen. Och det jag tänkte göra här då är att försöka rita upp en godtycklig triangel så här. Så. Och så sen så kallar jag hörnen i det här för A, B och C. Och så sen tar jag fram en linjal och försöker rita en tangent till den här punkten C. Så. Och sen då har jag den här vinkeln då som jag kallade för X. Så där. Den vinkeln. Och då ska jag försöka hitta ett samband mellan då förhållandet mellan vinkeln x och randvinkeln här. Och jag kan kalla den här vinkeln då för v. Så. Och så sen så tittar vi och ser om vi kan hitta något sånt samband. Jag tar och ritar den här linjen. Så. Så där. Och jag tar och ritar den linjen så. Och då var det ju så att här så den här radien här, den faller ju mot den här linjen vinkelrätt. Så det där är ju vinkelrätt. Och då får vi att följande gäller, eftersom den här vinkeln då är dubbelt så stor som den, så är den där två stycken V. Så. Jag skriver att randvinkelsatsen ger att medelpunkts eller den här vinkeln här, medelpunktsvinkeln, två V, så där. Likbent triangel ger basvinklar och om vi tittar på, om vi kallar den här vinkeln där och den där, vi kan kalla den för U där och U där, så får jag följande samband som gäller att de är lika stora då. Är basvinklarna lika stora. Det där blev inte en vacker mening. Jag skriver då att den plus den plus den. 2v plus 2u är lika med 180 grader. Så där. Och det här, jag kan bryta ut en 2 här. Så jag får två stycken v plus u. Är lika med 180 grader. Och det betyder att vinkeln V plus vinkeln U tillsammans är 90 grader. Jag delar dem med 2 på båda sidor här. Så där. Och då så kan vi skriva då att vinkeln U är lika med 90 grader minus vinkeln V på det sättet så. Sen så får det här att eftersom den vinkeln är 90 grader och den vinkeln är 90 grader, så vet jag att vinkeln U plus vinkeln X är lika med 90 grader. Sådär. Och då kan jag byta ut den här vinkeln U mot det här sambandet. Så jag får 90 grader minus V istället för U plus X är lika med 90 grader. Jag adderar V på båda sidor så får jag att 90 grader plus X är lika med 90 grader plus V. Och nu så kan jag subtrahera med 90 grader på båda sidor så får jag att X är lika med V. Så jag får att den här randvinkeln här alltid kommer att vara lika stor som den här vinkeln x. Och det kanske vi kunde misstänka i exemplet på A. Men här så jag visat det allmänt. Jag har visat det att det gäller för alla vinklar V. Det gäller inte bara om vinkeln är 39 grader eller 40 grader som vårt exempel. Eller om randvinkeln är 53 grader. Den gäller för alla vinklar. Och då ska vi formulera det här då.
Så formuleringen är ju så här då att vinkeln mellan tangenten, den här, och en linje som skär den här cirkeln då i två stycken punkter. Och det är en kåda. Så jag skriver så här att vinkeln mellan en tangent och en kåda och så kallar jag den för BC här. BC från tangeringspunkten C, för det här är ju punkten där den här tangenten tangerar cirkeln. Så här har jag tangeringspunkten i C. Kordan är den där linjen och tangenten är den då. Så vinkeln mellan en tangent och en korda BC, det är den här vinkeln X. Så. Är lika med är lika med den här randvinkeln på cirkelbågen mellan B och C. Så där har vi själva satsen då. Och då måste man också ha med en bild som visar vad som är tangenten och vad som är kordan och sådär. Och här så fick ni också med det här beviset då i allmän form samtidigt. Så.